får tragiska prognoser. Varje prick blir malignt melanom. Nästan alla patienter googlar sina symptom innan de träffar läkare idag. Och många kommer ju hit väldigt befogat, för de har liksom har symptom och det kan vara farligt om man söker. Men jag har också lika många patienter som kommer hit och har oroat sig för en allvarlig sjukdom i flera veckor innan besöket med mig. Och sen när vi träffas så är det ingenting. Och det är lite onödigt också ju. Vid sidan av jobbet som specialistläkare i öron-näsa-hals vid universitetssjukhuset i Lund är Henrik Widegren också låtskrivare med bakgrund i Lundaspexarna. Han tycker Google är fantastiskt på många sätt, men informationssökandet kan även skrämma upp i onödan. Sök på hosta och diagnos, så har du en dold tuberkulos. Och söker du på feber och röd, har du ebola och väntar på din död. Källkritik är ju A och O här. Och det tror jag faktiskt, det är framförallt unga människor, det blir folk bättre och bättre på. Det finns så mycket information där som är jättebra. Och det finns också mycket information som är väldigt vinklad. Och köpt också ibland. Det finns ju faktiskt rena kvacksalverisajter också på nätet. Som det finns vissa doktorer, folk, paramedicinare som någonstans säger saker helt utan referens eller studier bakom sig. Och jag menar, om man gör allting på ett trovärdigt sätt med en snygg hemsida så kan man tro på vad som helst. Men kan man googla ihjäl sig? Om man är mycket hypokondriskt lagd så tror man kan googla ihjäl sig. Så googla aldrig dina symptom, sa pappa och sen föll han ifrån. I obduktionen fick dödsorsaken bli en kronisk och svår hypokondri som han fått för han googlat sina symptom. Googla aldrig dina symptom, för du blir som en levande fantom. Har du ont i vänster arm, hjärtinfarkt, larm, och din kropp känns lite less, så har du ALS. Är du blek så får det bli att du fått en leukemi.